Ja, nu ska vi visa hur man byter hårddisk i en IBM T43. Man vänder på den. Så finns det en skruv här under för hårddisken. Nu skruvar man bort den skruven. Öppnar man upp skärmen lite grann så här. Annars så kan man inte dra loss hårddisken. Och sen drar man loss den. Den kan sitta väldigt hårt, den här hårddisken. Kom ihåg hur de här pinnarna sitter när du drog ur den. Sen sitter det en plastbit här fram som man kan lyfta bort så här. Sen så tar man den nya hårddisken. Sätter man på den här plastgrejen igen som den var. Det sitter liksom skruva som man kan sätta den på. Man var lite försiktig när man sätter fast den så man inte böjer sönder dem. Sen gör man samma sak här igen. Lyfter lite på skärmen. Och så kör in hårddisken. På med den här skruven. Så. Och så är det klart. Då har man bytt hårddisken.